Plan 1, bibliotek och utgång. Ja, Kone, hydraulic elevator, moderna spy, elmeck. Plan 0, entré och utgång. Plan 5, Karolinska universitetslaboratoriet. This one contains an computer controlling system. It also are a level if activated or something. Plan 1, bibliotek och utgång. Screw that. Sorry. Jag tryck på noll. Ja. Men fortsätt noll då. Nej, jag sa screw that.